God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Jag står här och håller på och packar det absolut sista här nu inför äpplen. Inför att vi ska till Dorotea nu. Klockan är hela 05:55. Vi har kokat korv i den här lilla termosen som vi ska äta till lunch. Om ni inte visste det så har jag fått magkatarr. Så jag kan berätta lite mer om det i bilen, för att maten och det är ett enda jäkla krångel, ska jag säga. Men nu ska jag bara packa ihop det sista här och så ses vi i bilen. Okej, Viktor, vad tror du? Har vi allt? Jajamän. Jajamän. Viktor har med sina extra kläder här också. Det har jag också, för att jag tänker att om det blir varmt så kommer de med sig lite kalla kläder, höll jag på att säga. Allt här. Toapapper. Jag har alltid med mig toapapper när jag åker någonstans. Så vi tar toapapper. Ifall om har du tappat bort plånkan? Ingen aning. Plånkan är borta. Då ska vi se. Toapapper och sen ska vi vara redo tydligen. Då far vi. Hej. Oj. Är du redo, Victor? Jajamän. Nu firar man. Nu firar man. Annars skapar du bugeri. Exakt. Precis där han sa. Då åker vi. Klockan blev ändå 06:08 så jag tyckte vi gjorde det ganska bra ändå. Ja, det gjorde. För att ändå följa vår planering någorlunda. Vänta, skulle jag haft med mig mitt körkort? Mitt lägg? Du har inte ens med kort i det. Nej. Behöver jag med mig det? Ja, det lär du ju ha med om du ska åka någonstans. Han är så leds på mig. Förlåt, Victor. Förlåt. Vad var det? Förlåt. Nej, förbannat. Jo, jag nämnde ju tidigare om att jag har magkatarr. Så här var det. Förra veckan så var det sjukt intensivt. Eller blir det förra veckan eller blir det 2 veckor sedan nu? Kanske blir 2 veckor sedan eller någonting. Vilket resulterade i att jag var typ magsjuk. Feber, spyor, ont i magen. Ja, ni vet allt. Och efter det nu så har jag typ fått som magkatarr. Det här då i alla fall resulterar i att jag... Man får liksom inte äta vilken mat man vill. Man får inte äta för stark mat. Man får inte äta fet mat. Man får inte äta friterad mat. Man får inte äta... Man får fan knappt äta någonting. Så därför har vi med korv med bröd idag. För det provade jag äta igår. Och det gick jättebra. Så därför har vi med lite korv med bröd. Men jag börjar bli trött på att äta. Häromdagen så åt jag typ 2 dagar i rad soppa. Efter liksom 2 dagar med samma soppa. Det var inte så jätteroligt. Så kul kan det gå. När man har varit stressad en lång tid. Och man inte tar hand om kroppen. Då kan det bli så. Och det ska jag säga att jag ångrar mig djupt. Att jag inte har varit mer försiktig. Nu har vi bara kommit en strax. En bit av för Orsa. Snart är vi framme, Victor. Ja, vi är i Sveg nu. Viktor är inne och ska köpa typ någon frukost till han och en kokkorv till mig. Så jag får någonting att äta. Jag har lite ont i magen, eller ganska mycket ont i magen faktiskt. Så det är lite jobbigt just nu. Jag försöker typ sträcka ut någonting och se om det blir något bättre, men det blir inte det. Sånt är livet. Nu är det typ så här 20 mil till Östersund härifrån. Eller det kanske inte är 20. Lite mindre än 20. Och sen är det typ 15 mil till när man har kommit till Östersjö. Så, nu kommer han. Jag håller i den här. Vad sa du? Jag håller i den. Tack. Nej. Bara lite ketchup på. Och så får jag typ inte äta så mycket bröd heller. För då får jag... Köpte du macka? Ja. Macka. Jätte. Har vi. We'll be right back.
någonstans, Viktor? Ja. Men du kan inte säga stan, då vet de inte var du, de vet inte vart du är ifrån och vart du kallar för stan. Vi är i Östersund. Viktor har ju bott här för en tag. Vad tyckte du om Östersund då? Mycket bra stan. Mycket bra. Och nu är det ungefär 2 timmar kvar och vi ska även stanna om en timme ungefär och äta korv. Det går bra, eller hur Viktor? Jag har sovit lite också. Och Viktor har lyssnat på P3-dokumentär. Okej, so this is the place. Bilen här. Här ligger alla tröjor. Här kollar vi på alla mina banka tröjor. Merch. Här är vägen. Jag ska gå dit bort och kissa. Korv. Korvbröd. Senap. Jag get you. Och en liten korvfångare. Du får stora äran. Korven. Where is the korv? Det är mitt toapapper. Wow. Skål på gärden. Viktor håller på att lösa så jag kan dricka cola. Skål, skål. Hur går det här? Åh, oh, jäklar. Viktor, du spilt. Bra. Oj! Det känns som det blir ingen cola kvar i den där. Nu får det vara nog. Vi skulle kanske ha haft pappret nu. Då beger vi oss vidare mot Dorotea. Här kommer vi. Nu har vi mat i magen och. Släppte jag en ny låt som heter Bam Bam Bam. Nu är det typ bara en ytterpytt liten stund kvar och sen är vi framme, vi ska se, 11 minuter kvar. Sen är vi framme i Dorotea där vi ska vara och sjunga kväll. Dansarna kommer typ komma fram samtidigt som oss ungefär. Och sen ska vi bara sminka oss, eller hur Viktor? Vi ska sminka oss. Det blir jättebra. Nu ska vi se vart vi är någonstans. Vi tror att vi har hittat rätt. Men alltså allt är så litet här så jag vet inte. Jag lämnar telefonen där en stund. Foppisarna är på. MB. Det är här. Där är jag. Jag är på skylten här. Det är inte varje dag man ser sig själv på en skylt. MB. I Dorotea. Det här är verkligen mitt ute i ingenstans. Men det här gillar vi. Känner ni igen den där? Det ska jag säga att det är jag i alla fall. Vi skulle gå och gymma tänkte vi, men det vart. Viktor var så jävla deprimerad nu för det vart ingen gymning. Utan det vart lunch istället. Nej, ingen mer lunch. Nu kom. Hello! Vilka är det där? Känner ni igen dem? Nej, jag har aldrig sett dem. Verkar vara en himla tok. Tokstollar. Så nu kör vi. Hej, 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 välkomna. Välkomna till Dorotea. Ja, jo. Det är inte så lite upp. Ja, det här är ju mycket konstigt. Ja. Oj, vem är din, kolla. Wow. Det är så jäkla skumt att se sig själv på en liten lapp. Jag ska ju bada lite. Vi tar ett litet dopp. Viktor ska hänga i poolen. Oh my god, kolla här. Låst, Mia Larsson. Wow. Oj, så trevligt. Oj, oj, oj. Oj. Oj, köttfärg. Gud, så fint. Hallå. Okej, så det enda jag kan äta här, det är typ bananerna och lite chips.
Chips gillar vi. Bra. Jag kan äta allt. Ja. Du kan äta allt. Vi kan provsmaka så att det är gammalt. Har du det då? Mm. Oj, körs. Det där är gott då. Fy fan, så jävla gött. Ser du vad snygg det är? Wow. Nu fick jag ett sms. Oh my god. Nej, bilen igen. Nu är bilen. Mot Ica. The place to be. Ica? Vad är det vi ska köpa? Ska vi till Ica? Ja, det också. Vart var det grejen? Vart är, vet du vad? Vart är grejen vi ska till? Eller? Vi åker vi? Fram och så tar vi grejen. Det är det jag menar, men varför tog vi bilen? Alltså det är så precis här. Jag gillar att vi inte har koll på vart vi ska ens. Jag tror det är där. Vänster, ja. Konditorit. Är det här? Ernst. Va? Nej, det är blommor och design. Nu ska vi äta. Eller jag vet inte om jag ska. Tårta. Hon ska äta tårta. Det finns ju typ bara mackor. Pajer då? En banan. Gott. Gott då? Det var biffen. Banan. Evelina, vem är det? Du måste ha en banan. Banan. En glase. Helt normalt. Vad händer här då? Ifall ja, men det gäller ju verkligen att vara övertydlig här. Så att vatten, om man inte förstår det då, tar vi det på engelska water, men om det fortfarande är väldigt så oförståeligt, så står det även H2O. Och om man inte förstått det då, då kan man gå hem. Tack för mig. Hej. Livet med magkatar. Har du livet också som barn? Här är vuxenbordet. Här är vuxenbordet. Ja. Och här har vi också någon som är... Amen. Barn. Ja, barn. Nu har vi ätit. Ja! Ja! Nu är vi taggade på dagen. Nu är vi supertaggade. Jag är väntar här. Vi går och köpa lite Nocco. Och sen så ska vi åka tillbaka till logen och kanske typ börja sminka oss och sånt där. Klockan är ändå bara 1:15. Who is this? Det undrar vi alla. So fucking normal. Hon är tyvärr inte av med oss. Nej, det är så jäkla bra. Jag är så nöjd. Jag är så nöjd. Jättekul. Ja, jättekul. Vi tar Ica och Dorotea, får vi se vad de har för kul. Vi får se om de har tandkräm. De kan borsta tänderna. Vilma liksom skriker över hela Dorotea. Alla. Det ser lite ut så det hörs över hela. Nu tog du i. Eller? Viktor här! Ja, du vill lite bebisgrejen här. Där, Viktor! Ja, den där behöver du. Har du hak? Vi ska köpa en sax, det var det. Ja. Ja, vi ska ha sax! Viktor! Gå inte! Vi kan köpa lite hårfärg också. Ja! Ja, vi kan ju färga ditt hår. Vi hade någon läsk, men jag kommer inte ihåg att kolla. Det här är de bästa glassarna. Arne! Eller vad fan heter det? Arne! Är det de bästa? Arne kladdkaka är den bästa. Den var inte här. Arne. Vilket speciellt. Arne sponsrar mig, Arne. Jag ser dem av Magnum. Men den där också, kolla där. Nötkräm. Jag vet, men de här är ju roligare. Nej, de här är bättre. Nej, inte vanligt. Jag är så mätt. Jag efter den där salladen jag ätit. Det är inte jag. Man är Brita ett nytt livsstil. Ja, det ska jag vara dumt då. Men jag vill ha den här. Då kan jag inte hångla med dig henne. Jag heter både räkor och nötter och Vilma är allergisk. Ja. Ah. Det blir lugnt ikväll. Okej, nötterna åt. Inte alls störande. Lite koncentrerade. Det vi gör nu är alltså sminka oss lite grann. Vi har, som ni såg, ätit. Lyssna på lite musik nu då. Vi ska förbereda lite inför 2 nya låtar som vi inte hade tänkt köra, men som vi ska köra nu. Och sen ska vi filma TikTok och sen ska vi nog äta. Det får du inte göra. Va? Det får du inte göra. Smyrgås. Joka. Smyrgås. Citroën. Trocadero. Look at mina ögon. Vilma har fixat mina ögon så fina. Så nu matchar jag med dansarna. Yeah!
Snyggisar. Kolla hur jag ser ut då. Det. Så här blir det när man har en två katter. Oh my god. Det är hårdigt. Jag saknar dem. De är med dig. De är med mig. De är med till Dorothea på tröjan. Ja. Så nu så ska vi snart gå och åka och äta lite mat. Snabbt som bara den innan vi ska hit med dem och sen ska jag sjunga lite grann. Sjunga lite. Sjunga lite. Soundcheck. Ja, just det. Don't forget the soundcheck. Det är soundcheck, det är det viktigaste. Klockan 4. Det är epastrag här. Känner vi er hem, ni är hemma. Först var det vi och sen var det ni. Vi känner, jag försöker. Var det varmt på scen? Det var lite varmt så nu får man lite, vad heter det? Vätska. Nej, jag glömde min vätska. Nej. Fan. Ja. För det kommer ju vara lite rosa tema på. Ja. Hej. Nej, jag förstår. Det var bara en tanke. Jag kunde sjunga bara så hade det varit ännu roligt. Nej, mycket bra det här. Nu går vi ifrån Evelina, Olivias största hjälte här, som så allting går bra här. De dansar när de springer om så in i helvete. De ska in för det regnar. Vi kommer fucka upp håret. Fucka upp håret? Hon har en jävla spikett så jävlar att hålla där. Hata fan folk. Vi har en fluga på axeln, för det luktar så jävla in. Det luktar så jävla illa. Här kommer Evelina. Nej, det var en liten unge där. Jag ska inte filma. Han börjar nu. Jag tog de här sen dig. Nu blir det mat, fjällfisk. Oh, nu har du kött. Oh, nej. Oh my god. Wow, vad fint. One word. Wow. Wow, bara wow så. Nej, one word. Jättekul. Jättekul. Now we have to speak English because we're in the far, far up north and they don't speak the Swedish here, so we have to keep our skills up. Oh my god. Har du något engelska skill? Who the fuck do I talk English? Här är byfånen i Dorothea, lika stor som Olivia typ. Den är på rösten i västern. Det där coola, de har gjort såna här träskulpturer. Ja, jävla coola. Jag vet. Åh, gud vad rädd jag var. Gud, tänk om du hade köpt på honom. Världens första parkering som har en bil längst bort. Vad bra. Nu åker vi. Mot att byta om. Jag blir galen. Nej, Victor blir galen. Ja, vad bra, tack. It's like a minute. Vad säger vi för någonting? Snart är det hallå. We are ready. Hallå. We are much ready. Yes. It's very much people here. Nu kör vi snart. Snart idag. Det blir superkul. 10 minuter kvar typ. Jättekul. Det här blir bra. Okej, vänner. 2 minuter. Nu kör vi. Alla winchlar. Supermycket folk. Så kul. Vi återkommer. Vi återkommer om vi överlever. Det är mygg. Så in i Nej, det är inte mygg, det är knopp. Ja, är det? Knopp in i helvete. Ja, jag går och brinner upp. Eller, nej, äter. Ja, såklart. Ja.
på er hörni. God kväll. God kväll. Klockan är 20:26. På väg mot Östersund. Jajamän. För att lämna av oss här bak i bilen. Dessa. Ja, det var en galen kväll så att säga. Mycket, vad heter de? Myrmygg. Myrmygg. Vi saknar ord, ni hör. Vi är brännmygg. Och mycket trevliga människor. Mycket trevliga människor. Det var jättehärligt. Det var superkul. Men som sagt, myggen hade vi kunnat vara utan. Eller knotten, eller vad fan det än var. Vi lämnar dem i Dorotea. Vi lämnar dem i Dorotea. Och åker hem. Vi taggar för imorgon. Orsa! Orsa! Först sova. Först sova, sen orsa. Vi ses imorgon. Filma utomjordingen. Godnatt. Filma utomjordingen. Vem är det? Hon hade ju myggnad. Hon hade mygghat. Ja, hon hade tänkt till. Oh, det skulle vi ha haft. Fast på hela kroppen. Ja. Vi får typ ha sådana bidräkter. Det var merch-försäljningsdräkten. Ja, det var One Piece. Ja. Med sitt hål. Ja, det var typ det. One Piece i mygg. Ja, med det sagt så säger vi godnatt. Vi hörs imorgon. Hej då. God morgon på er hörni. Jag är helt slut. Klockan är 11:25. Vi kom hem i natt 2:30. Så typ vid 3 somnade vi. Och sen nu klockan 11 så... han hostade hela tiden. Vid 11 så vaknade vi nu. Så nu är man lite trött. Vi ska äta lite. Jag tror vi ska äta den här stackars matlådan med korv och makaroner till lunch. Och sen vid 2:20 så ska jag hämta upp dansarna och Evelina från... De har hyrt en hyrbil som de åker med idag från Östersund till Mora. Så då ska jag hämta dem där vid den där hyrbilen. Och sen så ska vi åka direkt till Orsa och Sker. Men jag tänker att jag äter lite nu och så. Och sen åker vi, jag gör i ordning med och sen åker vi hämta dem. Okej, nu har klockan blivit typ strax efter 2. Jag går här med alla mina saker och ska ta bilen för att åka och hämta tjejerna. Då ska vi köra ut. Gå in och säga hej då till mina föräldrar och stänga porten. Så får vi sen. Nu är jag framme här där vi ska hämta upp tjejorna. Jag tror att de kommer typ alldeles strax. Ska fixa kaoset och sen så tror jag att de kommer. Så att nu ska de få kunna få in sina saker. Det är liksom det som är grejen här. By the way, supertaggad på att redigera den här vloggen. För det här är en ny kamera som ni kanske märker. Som jag testar lite grann här nu. Så vi hoppas på att det kommer kännas toppen. Det känns i alla fall bra så hittills. Den är supersmidig den här kameran och älskar den. Så jag hoppas att videon blir bra och att ni kommer tycka om att följa med på lite sånt här. Det har ju blivit ganska mycket sånt här med att åka omkring och sjunga nu. Så att jag tänker det kan ju vara kul för er att se hur det går till och vad vi gör och allt sånt där. Så, ja. Jättekul om ni vill kolla. Nu. Herregud, de åker från Östersund idag. Det är typ här, en sån här grej där man använder aldrig... Va? Respekterar du vad vi ska göra? Nej, jag fattar ingenting. Jag försöker. Ja, det är bra. Hej. Hej! Vad kul att ses igen. Ja, detsamma. Ja. Lever ni? Ja, men det tycker jag. Det är fan. Nej. Jag har dött här bak. Ja, hon har dött här bak.
Oh, nej! Det är så läskigt det här. Nej. Och bil genom Norrland och Dalarna. Vi är livrädda, vi skrämde för alla granar. Vad sa du, har du dött, Vilma? Jag har dött jättemycket. Nej, men det har gått bra, jag har... Hon har bara dampat lite för att den har sminkat här. Jag tycker inte om att sminka mig. Men jag har chips, men jag inte äter. Jag tycker inte om att sminka mig. Nej, jag gör inte det. Nej, det är så jobbigt. Jag önskar att jag bara kunde vara naturligt vacker. Det är det ju. Sluta. Men det blev det. Jag tror att man ska stå där. För där alla andra de bilarna är hertz. Ja, det står det, ja. Men står det hertz på den här bilen? Nej, det gör du. Jo, det gör du. Ja, men då byter vi. Då byter vi. Heja, chauffören. Hej! Woho! Vad fin du är! Tack, sommartjejen. Väldigt fin. Har det gått bra, Kjella? Alltså, jag ska typ bli busschaufför nu, känner jag, efter det här. Vadå, tycker du att jag känns som en busschaufför? Jo. Och du kan vara busschaufför och Nocco sponsrar oss. Det här dricker vi mycket, det här gillar vi. Ja. Helst. Hertz och Nocco. Hertz och Nocco. Och hon har nog fantastiskt. Och du vill... Det här tackar vi, vart var vi igår? Dorotea för. Jag fick en surprise Fanta. Vad var det Fanta då? Vad smakar den då? Du vet om fortfarande inte. Lukta. Det vet inte. Jag har druckit upp den. Det smakar lukt. Det luktar vanilj. Visst gör det? Men det smakar vanilj. Vanilj Fanta, ju. Och så bara står det key liksom. Hallå? Oj! Hej! Fy fan vad coolt. Jaha. Och den är låser om en sekund. Nu har han låst. Tack för det här med det helt. Välkommen åt det. Fy fan vad smart. Tryck är klart. Och 20 minuter tidigare. Eller jag har kvitto i fallat. Ja. Det är alltid bra. Alltså, det här är framtiden. Det här... Vi har kommit till framtiden. Jag är så imponerad. Nice. Back in the future. Jag vill lämna nycklarna. Vad bra. Forward in the future. Alltså, vi är så duktiga. Alltså, ni är bäst. Vi är duktiga. Mot Sanchez. Sanchez! Hej. Det kallas multitasking. De säger det till oss. Ja. Då får man göra så här. Nu limmar vi lite kristaller i ansiktet. Sånt där som man bara brukar göra. På lördag klockan 10 i 3. Yep. I en bil. I en baksäte på en bil. Framme på sker. Jag bara, vad säger du? Nej, jag pratar här. Nej. Så. Oj. Oj. Wow. Så fint. Så fint. Tack snälla. Hallå, oj. Vad gör du för någonting? Annars kan jag ta den om du vill. Isa. Den kan ligga där. Okej, så det här är alltså backstage. Vad ska vi göra? Okej. Nej, det där är någon loge. Lida loge. Vem fan är det? Ja, det går här. Vem är det? För då kommer jag ut. Det var någon som skrev så. Såg du att det var någon som skrev så? Under videon jag gör på TikTok när vi dansar. När jag skrev så här, ses ikväll Orsa. Så bara, jag ska vara så långt ifrån Orsa som bara möjligt. Var det någon som... Fan vad skönt. Dra långt åt helvete du. Ja det. Alltså, så roligt. Kolla vilken lya tjej. Lya tjej. All pink. Ska jag få rosa konversbar? Ja, det var det. Fan, du skulle ha för rosa foppatoffer. Nu går du och jag här. Kolla här i scenen. Fan vad snyggt de har gjort. Eller men hur? Det var så... Alltså, coolt här ute. Mm. Det är ju så fin scen. Woo! Vad bra. Groderna, små groderna. Disco dans skulle vi köra också. Just det. Och att jag hör det bam. Nej, jag tar inte riktigt samma scen. Jag tror inte jag you if we dance in the blizzard, we are not getting cold. So keep on dancing, baby. Dance, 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 dance
att jag glömde bilnyckeln. Oj, oj, oj. Och den är... Den har mamma. Men den har vi. Nu är det löst. Ja, varsågod. Tack snälla. Nu kan vi åka bil. Nu kan vi äntligen åka bil. Det blir bra. Så vi kommer till Kungshaga. Yes, och så äter lite mat. Yes. Fan vad gött. Jag är taggad på mat. Det är mjölk. Nej. Jo, jag är jättetaggad. Jag är faktiskt väldigt hungrig än. Ja. Hela tiden känner jag att jag är hungrig. Hej. Vloggen. Jag älskar hur du bara trycker upp kameran. Men nu är ju van. Hej. Ja, hej. Liksom en rosa glitterbil. Med en triangel på. Ja, nej, fram. Ja, perfekt. Jag tycker det är jättebra. Jag tycker det är bra. Tycker det är kul? Det är min kommentar, bra. Det är jättebra. Nu ska vi på Kungshaga. Jättekul. Nu ska vi äta mat, som sagt. Oj, ses strax. Vem är det här? Ja, typ nu. Jaha. Ranjan, hallå! Hallå! Ja. Nej, men tjena! Tjena, ja, jag hann precis skriva ner er beställning här. Kom då! Kolla, hej, hej! Kul att ha dig här, Olivia. Tack för att jag får komma. Känner igen dig, va? Ja, jag känner igen mig. Fys. Nej, men snälla! Snälla! Vad kul att man är. Så jäkla mysigt. Välkomna till Dalarna, säger jag. Hej, Lee. Ska vi få följa med dig? Hur är du med i vloggen? Du är... Ja. Nej, så att... Och då har vi inte ens smaka. Det har jag missat. Ja, det har jag glömt. Nu ska vi gå och kolla på rummen. Vi är proppmätta. Det var så god mat. Åk hit, alla. Vart är vi? Kungshaga. Nej, men det är det finaste och bästa jag ätit i hela mitt liv. Alltså, utan nej. Skämt. Det är verkligen, det var så alltså. Nu ska Evelina visa. Hon kan. Och så visar vi fina utsikter. Nu går vi till logen. Backa, backa, hår tills något går sönder. Outfit check. You're looking gorgeous. Så fin. Very pretty. Okej, hur länge är det kvar? Typ 5, 6, 7. Ja, nu är det snart med dags. Mm. Men vi är redo. Vi är redo. Redo. Känner pumpet. Vi känner det. Hon känner pumpet. Mm. Jag är med. Mm. Snart är det dags. Ny outfit idag. Ja. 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 Vi är samma som igår. Vilken fin visning. Mm. Vi matchar, det kommer skitsnyggt. Det är väldigt mycket färger och lampor sen. Ja. Så nu ska vi göra bus. Vad ska vi göra då? Nu ska jag hoppa ut här. Nej. Nej. Hej, hej. Dance, Vilm, take over. Vi flikar in här. Need to speak English again. Nej, vi flikar bara in här och vill säga att vi är superglada att få vara med dig, Lia. Vi älskar dig. Du. Ja, det gör vi faktiskt. Mm. Tack för allt. Jag ska bara gå och leta upp dig nu, för nu har vi tappat bort dig. Men vi hittade din vloggkamera, så nu har vi sett ut hur den fungerar. Så nu har vi tagit upp. Nu tror jag det kommer. Vi själv oj, nej men gud! Vi har ju glömt han. Victor! Aha. Vi sa att vi skulle öppna när vi hade bytt om, men det glömde vi. Så han tröttnade nog på oss. Stackaren. Vi får gå och leta upp Victor, Olia och Evelina nu. Kolla vilken jävla kamera! Ja.
Undrar vart hon har fått tips av den. Hur trycker man på den? Kolla, det ser ut som du ska skjuta laser. Ja. Hur så snabbt kör du? Jag har köpt kameran. Åh, oh, där är jag. Följer du Per på TikTok? Ja. Ja. Jag är inte Oskar. Jävla Oskar. Följer inte du? Ja, det gör jag. Ja. Va? Det är en kompis. Inception, jag har svinnet helt. Har du fått tag på en sån här nu? Snyggt! Jag satte på blocket. Ja. Är du nöjd med den då? Mycket nöjd. Får jag hålla in? Ja. Får jag hålla in? Oj, oj, oj. Du är lite zoomad. Ja, nej, ja, skoj. Tjena! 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 Tjena gubbs! Tjena! Här har vi The Raggish. The Raggish! Oj, så nu glömde jag att det var din kamera. Det är bara Raggish. Vart fan är konerna? Ja, då kommer här. Kommer här. Sen har vi kon. Gummen fram i baren, får en flaska i min hand. Jag fattar ingenting, ingenting, ingenting. Vi har varit här en vecka, inte lärt oss någonting. Men vi har den här. Vi har en vlogg här. Den riktiga vloggkameran. Det här är den riktiga vloggkameran. Vet du faktiskt vem det var som populariserade den här vloggkameran? Tris, vad heter hon? Tris Lindgren. Ja. Tack Orsa. Fy fan, jag har bra det. Tack för att ni har följt med. Tack för att ni kolla. Tack, vi ses i nästa gig. Vi ses i Ramsele. Ramsele. Puss och kram. Puss och kram. Hej då.